Hållbarhet är ett ord vi ofta hör idag. Men vad innebär det egentligen? I en stad som Göteborg som växer så det knakar är frågan hur man får ihop den sociala, ekonomiska och ekologiska hållbarhetsutvecklingen. Stenas vd, Dan Sten Olsson, möter nu Sara Brorström som forskar kring organisation och ledarskap på Gothenburg Research Institute på Handelshögskolan i Göteborg för att tala om hur det står till med hållbarheten i stan som i år fyller 400 år. Hej Dan! Trevligt att träffas. Ja, det tror jag. Jag hoppas det. Det är en härlig Göteborgsdag i alla fall. Ja, det är det. Ja, du är expert på Älvstranden, förstår jag. Ja, det handlar ju mycket om hållbarhet i att bygga Älvstaden. Ja. Man utgick ju från de 3 dimensionerna av hållbarhet för att skriva en vision, vad vill vi med Göteborg och sen förverkliga den. Så hållbarhet har varit väldigt närvarande hela tiden. Men vad är hållbarhet för dig? Vad är hållbarhet? Jo, kan sammanfattas i ett ord. Och det är nämligen ordet omtanke. Omtanke. Punkt slut. Ja, det är bra. Ja, tänker du i omtanke så hamnar man rätt. Ja, precis. Och då får du in ekonomisk, social och ekologisk Ja, i precis. Och då börjar det ju med omtanke om våra kunder, omtanke om våra anställda, omtanke om våra leverantörer, omtanke om våra partners, omtanke om samhället. Och omtanke skapar uppmärksamhet. Ja, nu är vi på Lindholmen, Sara. Jag vet att du har ägnat många år åt detta. Ja. Berätta. Jag har ju följt Älvstaden under 10 år nu, så det är ganska många år. Och det är ju egentligen Göteborgs stads utveckling både på den här sidan och på andra sidan. Och Lindholmen hade man ju redan kommit en bit på, men det har ju hänt mycket här även på de här 10 åren. Men de här husen har ju funnits ett tag. Och jag tror, och vad jag tycker är intressant med den här typen av projekt är ju också att när man planerar någonting så hinner nästan den idén bli omodern när de väl står färdiga. Ja. Så jag tror att man hade byggt ännu tätare här om man hade planerat det senare. Men det byggs ju också, Serneke bygger ju Karlatornet och Karlastaden och det kommer komma ännu mer människor som bor här. Men här vill man ju också väldigt mycket ha den här blandningen av människor som bor och människor som arbetar. Så att det ska liksom inte vara det ena eller det andra. Det har ju varit en trend i stadsutveckling, just den här blandstadsidén. Ja. Som man har hämtat från en massa olika städer runt om i världen. Och också det här att man tar gamla varvsområden och bygger om till något nytt. Det är ju någonting som Göteborgs stad också har hämtat inspiration från andra städer. Jag var bland annat med dem i Amsterdam och Oslo och tittade på liknande områden. Det var väldigt spännande, och jag tänker att en kanske tråkig del med det är att de påminner rätt mycket om varandra. Arkitekterna reser runt och gör liknande saker. Men det är också väldigt härligt att man tar tillvara på staden och att den får utvecklas. Vad tänker du om utvecklingen här på just Lindholmen? Ja, jag älskar välståndet. Ja. Och sedan då blandningen att de har mycket moderna utvecklingsinstitut här. Och Volvo har ju sitt och vi i Stena har ju då skänkt Chalmers, vad heter det, Science Park och gymnasium och finns här. Och gymnasium och det här är ju den nya ekonomin. Vad ska Sveriges välstånd bygga på i framtiden? Och det måste vara ny teknik. Och i Göteborg har vi goda chanser där. Ja. Så det är vad jag tänker på. Jag är alltid orolig för försörjningen. Ja, precis. Nej, men jag tänker att de här Science Parken som finns i Göteborg är ju väldigt goda exempel på hur man lyckas hitta liksom, korsbefruktningar mellan akademi och näringsliv och så vidare. Så det här har man ju något att bygga vidare på. Ja, man måste ju ha en viss miljö för att det ska bli bra. Ja. Och den här industriella miljön är unik. Och det är ju också intressant där att på något sätt den hänger ju också ihop med vad man gör i Borås, vad jag kan förstå. Okej. Det är också en digital utveckling. Men den är då relaterad till Borås historia. Just det, textilstaden. Och vad jag kan förstå utvecklar de nya begrepp, nya kunskaper om fibrer och så vidare. Absolut, det är jätteintressant.
Sedan händer? har vi, som inte är så väl känt, Skövde är spelutvecklarnas huvudstad. Jaha, det hade jag ingen aning om faktiskt. Nej, och folk vet inte hur stor spelindustrin är. Nu talar jag inte spel om pengar, jag talar om entertainment. Ja, precis, jag förstår. Ja. Och det är väldigt intressant. Och det beror på att staden har satsat på det från början. Just det. Ja. Jag tänker att Borås och Skövde är konkurrenter till Göteborg, eller är det andra städer som konkurrerar om? Jag ser att verkligheten är den, man är partners och konkurrenter samtidigt. Just det. Och man kan inte Det är bra. komma runt det. Nej. Och den som bara arbetar ensam, han blir inte rik. Det är väl det här att acceptera att vi är flockdjur och för att det ska bli bra måste vi agera i flock. Precis. Jag tror att det är så enkelt. Ja. Nej, men här lossade då paragrafbåtarna. Och det var ju järnvägsvagnar och det var slitsamt arbete. Och stuveriarbetarna, de gick då där till Lusasken och fick arbete sig tilldelade. Och sen fick de betalt när de var slut och så försörjde sig många studenter men även många familjer naturligtvis. Ja. Jag har ju sett det här de senaste 10 åren egentligen. Jag började studera Älvstaden för 10 år sedan. Ja. Men ändå har det ju hunnit hända väldigt mycket. När man sitter här och ser alla byggkranar och så är det ju väldigt... Och den nya Hisingsbron som man diskuterade då 2010 och så. Så det har ju varit både en snabb utveckling och att det tar lång tid att bygga stad. Ja, först försvinner järnvägsvagnarna till förmån för vad heter det, våra färger och rullande lastbilar och personbilar. Sen har cyklar kommit tillbaka. Just det. Cyklar ser man mycket nu. Det är ju väldigt viktigt när vi bygger nytt att kunna ta hand om den typen av trafik. Precis, man bygger mycket mer staden nu för gående och cyklister och bilarna i tredje hand egentligen. Ja. Om man nu får igenom det politiskt är det inte säkert, men det är ju så man vill bygga stad. Det är så man vill och det är naturligtvis att man får kompromissa kring det. Och bilarna ska bort från innerstan så mycket som möjligt. Ja, och det vet jag inte om jag håller med andra om. vägen. Nej, det är inte alla som håller med om det, men jag har varit... Och jag menar på sitt sätt, om man kör elektriska bilar så är ju Precis, det den finns lokala ju miljön klar. Ja, Liksom. det är klart. Det finns ju en teknologisk utveckling som hela tiden flyttar hållbarhetsbegreppet framåt. När man pratade om Vision Älvstaden och när man tog fram den så var ju en sån här ledande fråga att man skulle, alla skulle kunna bo i centrala Göteborg ville man ju. Det var ju verkligen en vision och där har man ju sett att det har varit svårt att genomföra liksom i någon slags bredare skala egentligen för att sen kommer ekonomi och finansiering och lite mer kortsiktiga ekonomiska planer in och så. Och då kan det vara svårt att hålla de här långsiktiga hållbarhetsmålen över tid. Ja, det är det ju. Alltså som företagsledare så har du i alla fall en uppgift väldigt tydlig. Företagspengar får aldrig ta slut. Nej, det är också en hållbarhet i och för sig ju, att man håller över tid. Men det glöms väldigt lätt. Ja. Och det glöms alltså på, så att säga, både av de som vill ha låg hyra samtidigt som det glöms av galningar som bygger för mycket. Men precis annars tänker jag att hållbarhet, alla de här begreppen är väldigt lätta att komma överens om just som du säger på en så här övergripande nivå. Men sen när man börjar och ska genomföra det så måste man ju kompromissa. Ja. Så de 3 dimensionerna är ju, alltså det finns ju inbyggda motsättningar i dem och det blir ju först synbart när man går in i så här konkreta projekt och sådär. Ja. Och då får man ju kompromissa och då kanske man inte kan leva upp till alla mål man har. Men det är får bli. Och så tänker jag att hållbarhet är någonting man måste jobba med hela tiden. Det är inte som att man kan bocka av och nu är vi klara med hållbarhet utan det får vara ständigt pågående på något sätt. Jag tänker att det man behöver jobba med i Göteborg men kanske i många städer är ju den sociala biten och den social hållbarhet där kanske man har de största utmaningarna. Ja, och det är ju framförallt att jobba med, tycker jag, att alla ungdomar får rätten till en bra utbildning. Ja. Och fritidsverksamhet. Så att de ägnar sin tid åt sånt som är vettigt. Något värdefullt, ja absolut. Vi har under sommarmånaderna så har vi anställer vi 350 ungdomar som hjälper till i våra fastighetsbestånd. Just det. Och men det viktiga med det är att de får ett CV.
Just det, de Så har när haft de- ett jobb, ja. När Ja. de söker ett jobb så Ja. kan de visa att de har gjort något. Precis, ja. Det är ju Det är jättebetydelsefullt ju. Men jag tycker det är många bostadsbolag, både kommunala och privata, som jobbar på det sättet nu att man har anställer de som bor där, ungdomar i området och fritidsaktiviteter och man har läxhjälp och det är liksom en flora av olika projekt i de utsatta områdena Ja. som är finansierat av andra aktörer än just den offentliga parten i det. Ja, alla får ju hjälpas åt på något sätt. Nej, jag trillade i vattnet här Jaha, när jag gjorde värnplikt 1967. okej. Och då gav de mig genast en spruta mot Ja. gulsot. Var det så verkligen? Vad tänker du om den här byggnaden? Hur gammal tror du att den är? Ja, den är ju nyrenoverad så det är svårt Jaha. att bedöma. Ja. Men den kan mycket väl vara 100 år. Kan den. Och det för min tanke till apropå på hållbarhet. Att min hustru är uppvuxen i ett hus Just som det. är Ja. 350 år Oj! i trä. Ja, det är ju hållbart. Det är hållbart, Ja. men framförallt så är det skötsamhet och att man verkligen vårdar den, tror jag. Precis, så jag tänker att hållbarhet måste ju vara ett långsiktigt. Det har ju liksom, de orden hör ju liksom ihop, tänker jag. Ja, Och då är det ju intressant i sådana här områden att man faktiskt bevarar de här gamla byggnaderna. Även om man då renoverar upp dem och funktionerna inuti är helt annorlunda så har man ändå bevarat grunden på något sätt. ja precis. Vad tänker du inför framtiden? Vad är viktigt att ha med sig de kommande 100 åren? Ja, man får aldrig glömma att det måste vara en handelsstad. Jag skulle tro att talar man om värde så är det mellan 70-80% av Sveriges export som går här över. Ja, just det. Och det tänker man inte på för Nej. det går utanför staden. Precis, men det är ju Men också det är en det del vi- av Men det är Göteborg. så många i staden som lever på detta. Och det gör oss unika. Och jag tänker stadsbyggnadsmässigt så för 100 år sedan så byggde man till exempel Liseberg och nu bygger man Jubileumsparken och Hisingsbron. Och, så man kommer kunna se de här avtrycken även i stadsbyggnadsmiljön samtidigt som man då sparar och renoverar, Ja. bevarar gamla byggnader. Det är viktigt att man har självförtroende för Ja. annars blir det inget. Precis. Man måste vara genomtänkt men man måste också alltid vara modig. Ja. Då kan vi skapa någonting som skapar värde för nästa 100 år. Det tror jag. Precis. Så att det blir hållbart på det Ja. sättet. Ja, 100 år är inte så långt. Nej, det är ju inte Jag det. är 74 nu. I stadsbyggnadssammanhang är det ju inte